Hej allihopa! Jag vet att... Ja, jag är Paulina. Jag vet att ni... Eller att vi inte har spelat klart i Simpsons Game. Men eftersom det är inte så mycket kvar av spelet. Och jag vet inte hur lång tid den här röstningen, eller vad man ska säga, kommer att ta. Men i alla fall. Så har jag röstning på 4 olika spel. 3 av dem är på datorn. 1 är på Wii. Så här har vi dem. De 4 olika spelen. Och ifall ni kan läsa på de olika... Ja, här uppe till exempel. Jag kommer inte ihåg vad det hette. Ja, jag kommer på det sen. Men i alla fall. Det första spelet är Star Stable, Sommarryttaren. Det sista spelet av Star Stable-serien. Det här spelet har jag inte spelat på ett tag, men det är väldigt roligt. Man ska gå upp i olika levlar och lösa uppdrag, skaffa egna hästar och ja, till slut så blir man en västernryttare. Men det är väldigt roligt det spelet. Det är mitt favoritspel av Star Stable-serien, just för att det är västern. Och jag ridde i västra ridning en gång när jag var 11 år. Så det var ungefär 4 år sedan. Men i alla fall. Så går vi vidare till nästa. Här är också på PC som ni ser där uppe. Sune och hans värld, Pussjakten. Jag har inte spelat detta spel på väldigt många år. Men som jag kommer ihåg det så var det väldigt roligt. Man ska gå runt och prata med folk. Man spelar som Sune, som ni kanske har märkt. Och så ska man få pussa från 7 olika tjejer som han är kär i för att han har fått någon slags pusssjukan. I alla fall. Jag älskade det här spelet när jag var yngre. Och det gör jag fortfarande, även fast jag inte spelat det på väldigt många år. Men i alla fall. Så går vi vidare till nästa spel. You Won the Grudge. Det är på Wii. Det är från 16 år. Jag har sett många sådana här let's plays på det här spelet. Jag har spelat... Det var inte så länge sedan jag spelade det här. Alltså det var typ innan sommarlovet började. Som jag spelade det här. Man spelar med Wii-kontroll som jag också kommer göra då. Som kommer vara som en ficklampa. Som ni ser här. Ja, det är våld och fear i det här spelet. I alla fall. Jag älskar verkligen det här spelet, men det är jävligt läskigt. Så ni kommer vara beredda på att jag kommer skrika lite. Vissa barnen kan jag väldigt mycket utan till, men vissa har inte jag ens kört. Som nivå 4 har inte jag klarat utan. Och nivå 5 har jag inte ens kört. Men i alla fall. Det är 5 nivåer. Den 5:e nivån är som en bonusnivå. Men jag ska inte berätta mer om det spelet. Man ska bara ta sig igenom banan utan att dö. Tills man ska dö. Alltså. Men i alla fall, jag kommer förklara mycket bättre ifall det blir det här spelet. Och så har vi det sista. Full Fart Stallet 2. Det här spelet har jag fått om en kompis. Hon hade det från början, men hon tyckte det var så tråkigt så jag fick det. Jag älskar verkligen det spelet. Det är så jävla roligt. Man spelar som Emma, som man gjorde i första spelet. Ifall ni aldrig har hört talas om det spelet så ska man spela som Emma. Man ska i början tjäna ihop pengar till en egen häst. Och sen så ska man träna på hoppning, fälttävlan och dressyr för att kunna nå mästerskapet i fälttävlan och vinna det. Men det kommer bli problem med vänskap och kärlek och sånt. Ja. Vilka de spelen som det blir får vi se. Man får rösta 2 gånger var. Man kan rösta på samma spel, till exempel om man lägger 2 röster på den här. Eller om man lägger en röst på den och en röst på den. Eller vilket den spelen blir. Men
Jag har fallit 2 gånger. Ifall ni lägger en tredje röst så kommer den inte räknas. Men i alla fall, det var allt för mig idag. Och jag hoppas ni gillar den här videon och att ni kommer rösta och sånt. För nu har jag gott om tid på er tills jag ungefär gör spela klart det Simpsons Game. Men i alla fall, vi ses i nästa video av vad jag än gör. Hej då!